Jag tar klips, mekanismer och skaft och sätter i en apparat och skruvar på spetsar. Jag tar klips, mekanismer och skaft och sätter i en apparat och skruvar på spetsar. Jag tar klips, mekanismer och skaft och sätter i en apparat och skruvar på spetsar. Jag tar klips, mekanismer och skaft och sätter i en apparat och skruvar på spetsar. Var är den av grisfötterna då? Grisfötterna? Nej, det var det. Det var en dam som emigrerade till en svensk dam som emigrerade till Amerika. Hon kunde inte ett ord engelska, va? Så när hon kom dit då så skulle hon gå till slaktan. Då skulle hon köpa grisfötter. Hon kom in till slaktan där. Vi tänkte hon skulle bära såsen. Nöff, nöff, sa hon såhär. Aha, ni ska ha grisfötter sen. Va? Kan ni svenska och här står jag och pratar engelska? Det är bra, va? Ja, det var det. Ja, du killar. Det var en kortis. På lång vid. Bira, Tommy. Ja. Kom igen, tjejer. Upp, upp. Kom igen. Pausgymnastik. Program 19. Stelövning. Stegen till, stegen till. Satsa dig själv, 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 satsa dig själv. Ja, då ska du vara välkommen till oss. Nu känner du inte till hur det här arbetet går till, men jag ska berätta lite grann för dig runt omkring det hela. Det viktigaste för oss är faktiskt att folk kommer varje dag och är på plats. Själva arbetet behöver man inte ha några speciella kunskaper innan man börjar, utan vi lär upp var och en på det jobbet på respektive arbetsplats. Jag tar klips, mekanismer och skaft och sätter i en maskin och sedan skruvar jag på spetsar. Därefter lägger jag den i pennan i en annan maskin som skruvar fast spetsarna och trycker in klipsen. Jag sätter klips, mekanismer, skaft och spetsar i en maskin och sätter fast spetsarna. Därefter lägger jag dem i en maskin som trycker fram, trycker ner klipsen och sätter fast spetsarna. Sedan lägger jag dem i en maskin. Det viktigaste för oss, får vi väl säga, är att vi har personal varje dag. Skulle det vara så att du blir sjuk så måste du ringa och tala om orsaken. Sen reglerna är ju det att om man varit sjuk 7 dagar så ska man då visa läkarintyg. Ja, det var inte bra heller. Som du förstår så gäller det då att tillverka rätt så mycket detaljer. För att det är ju det som räknas hur mycket man gör. Och även för oss som företag gäller det att man håller en viss produktion och en viss produktivitet. Det känns som tandvärk. Det känns som tandvärk. Det känns som det känns som tandvärk. Det känns som tandvärk. Det känns som tandvärk. Det känns som tandvärk. Det känns som tandvärk.
sittande arbete och man plockar små detaljer. Det kan inträffa att man blir trött i armar och axlar. Så för att komma till rätta med belastningsskador som kan uppträda vid sådana här högrepetitiva arbeten så har vi infört någonting som vi kallar för avlastningsblock. Det innebär att man trär in armarna i ett block och så lyfter man av en viss del av tyngden på armen genom en mitella. Jag brukar alltid poängtera för de nyanställda hur viktigt det är att man med en gång lär sig att använda den här utrustningen. För då försäkrar man sig om att man inte får några problem av sitt arbete. Inga problem, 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 inga problem. Väldiga vibrationer när man håller på. Ja, så här. Det är med mycket. 2100 då. Känner jag inte bra ändå. Mm. Jag skulle göra mer men jag orkar inte. Och, vi får väl se vad doktorn säger nu på måndag också. Ja, och så kan... vänster hand får jag skruva ibland en gång extra. För jag orkar, jag har inte samma kraft i den handen. Mm. Så det är lite jobbigt. Mm. Ja, det är besvärligt. Mycket. Kaffe serveras ute i fabriken 2 gånger om dagen. Och kaffet är gratis här på företaget, så det dricks mycket kaffe här. Jag har så väldigt ont. Mm. Så att jag får ta en värktablett när jag kommer hem. Och jag jobbar ju bara halvtid. Mm. Men vad har doktorn sagt då? Tycker han att... Han tycker inte om mina händer. Nej. Du kommer ha ett sittande arbete. Man kommer att jobba med båda händer. Man plockar ihop detaljer. Och man kan väl säga att vi har lagt ner mycket omsorg på att få en bra arbetsmiljö här på företaget. Jag tar klips, mekanismer och skaft och sätter i en apparat och skruvar på spetsar. Jag tar klips, mekanismer och skaft och sätter i en apparat och skruvar på spetsar. Jag tar klips, mekanismer och skaft och sätter i en apparat och skruvar på spetsar. Jag tar klips, mekanismer och skaft och sätter i en apparat och skruvar på spetsar. Jag tar klips, mekanismer. Måndag, tisdag, onsdag. Torsdag, fredag, måndag, tisdag, onsdag, januari, februari, mars, april, maj, juni, augusti. 1984, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94... 95, 96. Statsminister Ingvar Carlsson. Ja, vi måste i och för sig vara självkritiska och man kan säga att vi borde möjligen ha upptäckt att här var någonting allvarligt på gång tidigare. Men det har gått väldigt snabbt. Vi har kunnat nu avläsa hur antalet förtidspensionerade ökar och långtidssjukskrivningen ökar. Och då har vi i alla fall reagerat nu, skrivit in det i vårt valmanifest och vi kommer att arbeta väldigt intensivt med det under de kommande 3 åren. I åratal har det varit reportage om hur kvinnor i elektronikindustrin och i textilindustrin har tvingats arbeta med miteller för att om möjligt undvika förslitningsskador. Och då har regeringen inte gjort någonting. Varför då? Ja, vi har ju faktiskt i sådana här frågor ett nära samarbete med de fackliga organisationerna.
Och är det några som kan sånt här så är det just de fackliga organisationerna. Och jag tycker ändå inte när vi nu tar det här... Det svenska samhället är ännu icke det goda folkhemmet. Här går då visserligen en formell likhet, likheten i politiska rättigheter. Men socialt sett består ännu klassamhället och ekonomiskt råder fåtalets diktatur. Olikheterna är hos stundom skriande.